storslagen illusion med en häftig glitterlåda. Men det är så här att Sean Banan, som står för ekonomin till det här tricket, han sa att det handlar inte om hur mycket man har, utan hur mycket man gör av vad man har. Sen fick jag en pappkartong. Okej. Vad händer nu? Lila, min favoritfärg. Hör ögon. En. Du! Magic! Thank you.
jag pröva på hemma. Hur känns det, Jean? Ja, Jean Banan, nummer ett magnifique, magique. Jag är törstig. Kan du ge mig vatten? Ja, jag vill ge mig vatten. Fixa, du har lite vatten. Vi kan se här. Det, han är väl värdig faktiskt, ja, men, för det här numret. Självklart, alltså. Självklart han är törstig. Ja. Det är inget konstigt med det. Malin, jag tror att vi måste gå vidare här.